Hej, det här är Rain. Ni med oss, podcasten är sponsrad av Amuse, som också är det bästa stället för artister att släppa sin musik. Ladda ner appen nu. Unga berättar. Ni med oss. Välkommen till avsnitt 63 av Nimos. Vi sitter på Scandic-Malmen. Yes, yes. Och idag har vi en fet talang med oss idag. Sure. Välkommen hit, Sally Boy. Tack så mycket, tack. Vad händer, bror? Bara chillar. Tung är du. Kommer hela vägen från Örebro. Yes. Sure. Jag kan ju bara börja med att säga, första gången jag hörde om det, jag jobbar på en fritidsgård. Jag har bara fett med tjejer på fritidsgården. De bara, sätt på, jag spelar alltid musik. Och de bara, sätt på Sally Boy. Jag bara, vem är den här Sally Boy? Jag måste sätta på och lyssna vem det är. Och bror, du har typ fångat alla tjejers hjärtan alltså. Vad händer? Sveriges Justin Bieber. Bro. Det är så, va? Men bra, det är högt i tak i alla fall. Jag svär. Det är klart man vill vara Justin Bieber, man vill inte vara... Ja. Jag bara, vill ni lyssna på någonting annat än... Nej, de bara, vi måste sätta på Sally Boy. Låt alla låta gå. Jag bara, okej. Du har gjort din stämpel, brorsan. Tidigt. Ja. Boom, sa det. Och så var du här. Hos ni med oss, välkommen. Och framförallt... det du har skapat just nu. Yes. Jag tänker också, precis som Arjan, jag jobbar också på samma fritidsgård ibland. Men jag hör ju din låt. Senast så hörde vi den nu här. Ja. Stjärna. Värsta grejen, du är ju en stjärna, bror. Och på mitt jobb hör jag den också ganska ofta. Berätta, hur kom du in i musiken? Alltså... Det är väldigt enkelt. Det var för nästan ett år sedan. Jag hade det i huvudet hela tiden. Alltså. Jag gjorde låtar med en kompis. Men det var inte så seriöst. Jag ville inte verkligen jobba med musik. Men jag hade också en tanke att jag kan bli känd om jag vill. Jag kan. Men samtidigt så är vi väldigt religiösa. Okay. Min familj, mina föräldrar, de är väldigt religiösa. Vi är muslimer. Och det blev lite svårt för alltså, i vår religion så är det haram alltså, att hålla på med musik. Och jag vill inte göra mina föräldrar typ missnöjda. Men jag hade det i huvudet så här, när jag gjorde musik och allting. Jag ville göra musik men samtidigt jag tänkte på föräldrarna och så vidare. Men alltså, jag hade två vägar typ. Antingen jag tar deras väg och jag är inte mig själv och jag inte mår bra. Eller antingen så tar jag min väg där jag mår bra och det jag vill. För ja, jag var typ född för det här. Wow. Kaxigt att ta det beslutet. Mm. Speciellt när det handlar om familjen och så här. Religion. Hur tog du... Jag antar att du har tagit det snacket med dina föräldrar och dina nära. Exakt. Alltså, hur gick den... Alltså hur ska jag säga? Först jag... Jag gjorde låtar fast de inte visste om det så här. Det var low-key, fattar du? Ja. Men senare tänkte jag igenom. Alltså, det är dags att berätta om jag ska komma någonstans. För jag såg det. Alltså, för varje låt jag började komma upp. Så jag bara, det är dags att berätta för dem. När jag berättade för dem, de bara, min son, det är inte bra av dig. Men, det var så alltså? Ja, exakt. Men jag sa till dem hur mycket musik betyder för mig. Och senare med tiden, de förstod det. Och nu allt går bra och sådana saker. Yes. Bra, man måste ändå respektera sina föräldrar, men vi säger om tiden, vi spolar fram tiden 15 år, om du ändå inte gjorde det du ville, skapa musik, då skulle man bli så här, varför gjorde jag inte det här? Du sa ju också att innan så ville du göra någonting annat, vad ville du göra annat då? Alltså, och vad du ville bli egentligen? Alltså, när jag var lite mindre typ, jag hade
en fyrhjuling och en cross. Så jag brukar alltid sitta och hålla på med dem och öppna motorn och fixa sådana saker. Mm. Så jag ville mekaniker, min pappa jobbar med bygg och sånt, så jag tänkte jag kan också börja med bygg, för jag är väldigt bra på sådana saker. Mm. Du är händig? Ja, exakt. Okej. Okay. Så helt enkelt elektroniker. Wow, ja. Du pluggar såklart. Ja, såklart. Annars hade det blivit jävligt snö. Hade det blivit jävligt, vad gör han? Men du pluggar, vad tänker du plugga klart till? Jag vet inte, just nu jag går i nian och... Ja. Men alltså, du förstår alltså. Jag vill bara säga till dig innan du fortsätter. För du var en kille som inte, alltså, som går i nian, är du väldigt vältalig och respektfull. Mm. Det vill jag ge dig. Verkligen. Tack så mycket, tack. Ja, nu jag går i nian och vilken linje jag vill ta det. Jag tänkte på det, kanske musik, bygg eller el. Mm. Så... Mm. Jag funderar på det fortfarande. Ja. Men jag tror jag kommer ta el. Mm. Hur gör du när du gör musik då? Alltså det... Jag gör inte själv musik. Ibland kan det vara att jag gör själv musik, men... Jag inspireras av GVG, min producent. Exakt! Och det var lite... Varje låt så säger GVG, prodar, eller vad är det du säger? Vad är det du säger? GVG, min producent. Min producent. Exakt. Du lägger bra. De tror jag säger GVG, alltså Göteborg. Ja, Göteborg, ja. Men det är GVG, min producent. GVG. Vad står det för då? Alltså, det är typ gold with gold, fattar du? Jag vet inte riktigt. Vi fattar direkt för att vi är... Ni är med oss. Vi hajar det där. Du vet, när det gäller gold och guld. Du vet, vi vet de där grejerna. Exakt. Kan du. Du är också uppenbarligen. Ja. Så var kommer texten ifrån? Skina, stjärna? Alltså, hur ska jag säga? Det kommer ut automatiskt. Alltså, jag gör allting ifrån hjärtat. Mm. Det kommer bara automatiskt. Och jag gillar att snacka om alltså det som händer och såna saker. För vissa folk, de gör låtar om droger och pengar. Mm. Men jag är inte sån kille. Jag är något annat. Jag gillar inte att göra om sånt, fattar du? För jag vill bevisa folk att man kan göra musik utan att göra de här sakerna. Alltså nämna droger och såna saker. Mm. För själv jag tycker att svensk rap, till exempel de som har gjort droger och allting, har förstört den här världen. Alltså de här låtarna. För väldigt unga, de typ ser dem som förebilder. Mm. Och de börjar typ gå den där vägen och lyssna på musiken och såna saker. Mm. Bra sagt. Wow, jättebra sagt. Och det här med att se som förebilder, vem var din förebild? Alltså, jag var min egna, fattar du? Jag hittade mig själv. Men, ja, det var typ jag själv. Mm. Jag har inte lyssnat på andra. Jag har alltid velat vara den jag är. Alltså, ja. Berätta om Örebro. Örebro, det är en vacker stad. Jag har bott där nästan hela mitt liv, fast jag är född här i Stockholm. Okej, du är en Stockholmsgrav. Exakt. Vi kände det direkt, du vet det va? Vi visste det, fast vi var low key. Hur gammal var du när du flyttade till Örebro? Jag tror jag var 2 år. Okej, så det var tidigt. Exakt. För Örebro har ju liksom... Örebro är en av de städerna som är ganska mest kriminellt belastade. Exakt. Vi har ju Örebro, Västerås, Stockholm, Göteborg, Malmö. Mm. Du vet, det Örebro, Västerås, det är Sveriges vilda västern lite grann. Mm. Men alltså, så som jag tycker, alltså, det är inte så för Örebro. Det folk de snackar, men de har inte varit där. Man har hört i låtar också att de säger det. Absolut, absolut. Jag menar inte så. Mm. Utan det var inte för att liksom skuldbelägga eller liksom inte så. Statistiskt. Statistiskt och lite mer än statistiskt också. Själv upp... Nej. Det jag menar är det rörigt där? Alltså, det kan hända, men det är inte så här varje dag. Mm. Det är inte så, alltså det kan hända, men nej. Okay. Där vart jag bodde i Vivalla, det är väldigt mycket kärlek där. Alltså, hela Vivalla typ supportar mig och alltså, de verkligen tror på mig. Shout out till Vivalla. Ni hade ju ortens poeter där häromdagen. Exakt. Också. Jag skulle gå dit, men jag hann inte. Var det inte igår? Ja, igår. Och det är bra, för det händer ju mycket kulturellt i Örebro. Exakt. I det också, det är mycket spelningar. Många av våra grabbar härifrån eller från hela Sverige har alltid någon spelning i Örebro. Så Örebro är ändå kulturellt, musikaliskt, så är det ganska bra forum, om du menar. Mm.
Hur får du musiken och skolan att gå ihop då? Alltså det, ska jag säga sanningen, det är väldigt svårt, men på något sätt så funkar det. Alltså jag hittar lösningar. Du måste ju, alltså din fritid måste ju gå ut till att lägga ner det på musik. Ja, alltså i fritiden, alltså till exempel när jag inte har skola och sånt, istället för att vara ute med grabbar och göra andra saker, går jag istället till studion, skriver ner låtar, jag gör låtar och så. Grymt av det. Verkligen. Yes. Och så här, utöver det, musik, skola har vi snackat om och så där. Och det är ju en del av ditt liv och så där. Men om du verkligen fick så här beskriva dina drömmar, vad har du för drömmar? Alltså, jag har inte så stora drömmar. Men... Eller lever du i din dröm redan? Ja, exakt. Wow, yeah. Exakt. Alltså, jag har alltid drömt om det här. För typ ett år sedan såg jag Adel och alla de här vara här i den här. Och jag sa till mig själv, alltså, typ för ett år sedan när jag inte var någonting. Jag bara, ändå jag vill komma hit så här. Jag vill att de ska intervjua mig så här. Sen var någonstans här? Exakt här. Trudy. Bro. Ni är med oss. Och det hände. Okay. Du är med oss nu, bro. Och vi frågar efter dig. Ja. Det är coolt, kompis. Jag ber dig skaka hand med man. Men fan, på ett år, det har gått snabbt för dig. Det har gått skitsnabbt. Hur tror du att det kommer sig? För du har släppt ändå ett par singlar. Och de har uppenbarligen fått mycket hype. Så hur kommer det sig, tror du? Alltså, hur ska jag säga, allt började med en sång. Och jag säger det i en av mina låtar, jag säger allt började med en sång, alltså när jag växte upp och sådana saker. Och det var Kasta din lur. Jag hade skrivit den, men jag hade aldrig spelat in den och visat den för någon. Okay. Så en dag var jag hos en kompis, han heter Gzim, shoutout till Gzim. Shoutout. Och sen så visade jag det honom, han bara lägg någonting. Jag lägger på bitet, jag kör, han bara, ej, det här var en banger, du måste göra den här. Jag bara, det räcker så här. Jag var inte så intresserad av den någonting. Men han filmade, han la ut på sin story bara en liten del. Folk de skrev till mig, de bara, ej, du måste släppa den här, den var skitbra. Så då jag tänkte, jag bara, wow. Hur känns det när folk är så här, när du får props? För att man ser ju 70% av sig, eller 30% av sig själv, och folk ser de andra 70. Hur känns det? Det blir som en skev bild av dig själv. Alltså jag vet inte. Tycker du själv att du är duktig? Ja. Såklart. Ja, men alltså, är du med? Men alltså det, från början det är alltid typ... Var det en dum fråga? Nej, jag vet inte alla. Nej, men var det en dum fråga? Jag menar inte det så här, roligt bara. Jag menar inte att jag säger att han är dålig, men jag menar för att man kan ju ha en känsla av att man liksom så här, vadå, jag bara gör det här från höften. Sen kan man ju känna så här att wow, jag måste kriga för att göra det. Det är så jag menar. Från början jag känns det så. Till exempel som den här låten, från början tänkte jag nej, folk kommer inte digga den för jag inte var någonting då. Men alltså drömmen kom. Fattar ni? Så ja, det var, hur ska jag säga, tack vare Zim jag är här vart jag är idag. Nice. Och som följdfråga i det här, gör du det här på latch? Liksom, känns det enkelt bara eller måste du hela tiden tänka på wow? Alltså, hur ska jag säga, jag går in i studion, en banger direkt. Det är så det är. Det kommer naturligt för dig känns det som. Exakt. Exakt. Men vad har du för du har släppt ett par singlar nu. Vad är liksom... Planen eller? Ja, 2018 har varit ett väldigt bra år för dig. Vad säger du om nästa år? Vad har du liksom, vad kommer hända nästa år? Alltså menar du att musikmässigt? Alltså jag har satt något mål eller? Men mål eller du vet, ska du släppa någon EP? Så som du tänkte förra året, du tänkte jag kommer komma ner med oss och sen vad har du nu nästa, du vet? Nästa grej är att uppträda i Globen. Det är möjligt. Framför alla dessa personer. Det kommer du säkert göra. Eller säkert, det kommer du göra. Hoppas. Om vi går in i din musik igen, det här på tal om att vara bra och sådär. Du sjunger ju väldigt bra. Yes. Var kommer sången ifrån? Alltså menar du hur det kommer fram? Eller? Ja, hur får du fram? Alltså, liksom? Hur ska jag säga? Det låter så enkelt. Ja, det är typ från hemlandet, typ, fattar du? Det albanska. Ja, för man hör ju influenser av lite asiatiskt. Och sen alltså det albanska och sen nu när jag är med GVG, jag inspireras av honom, så han har kurd, alltså fattar du, kurd grej och sen jag albansk, sen vi sitter ihop mixa, det så det blir bam, alltså fattar du, det blir en bang. Det blir en bang, ja. Det är från hemlandet du kommer ifrån. Det kommer hemifrån. Och det är ändå coolt att idag så
så väljer många artister att ta influenser från var som helst i världen och skapa det här. Så det här soundet vi har i Sverige just nu, det är så väldigt mycket. Mm. Vad har du att säga om det då? Vad tror du själv? Om du får gå in i studion och bara... Vad skulle du göra? Jag vet inte. Det det är värsta frågan, bro. Det finns mycket jag skulle göra. Men... Vem skulle du jobba med om du fick välja? Om jag fick jobba? Tre personer. Bara? Alltså om jag blev känd. Nej, nu. Vem du vill, tre stycken. Så går också med engelska. Ta vem du vill, bro. Ja. Det är din gud. Justin Bieber, Bieber. Ja, exakt. En av dem, Justin Bieber. Bang. Svär? Ja. Och sen... jag vet inte faktiskt det. Jo, du vet. Jag tror inte honom. Alltså producent också. Kör. Dr. Dre också. Dr. Dre är fet. Yes, och sen Eminem också. Ja. Eminem, du tar ändå ganska stora namn. Nemos. Tur att inte han sa Surge som är. Han sitter innan och får 30-12 år. Typ. Det hade varit kört. Ni dödade mig med den där. Men då upp, ja, okej. Ditt första musikminne, wow, det här måste jag. Första gången du hörde musik, som du kommer ihåg. Alltså, vad menar du, förlåt? Musik bara. Alltså så här, vilken artist var det första du lyssnade på? Vilken låt var det första som du kom ihåg? Robban. Huh? Rob Bourne. Ah, från Redline. Exakt. Okej. Okay. Vilken... Alltså, alla hans låtar, jag har alltid varit fan av dem. Så. Rob Bourne är lite lika i stilen ändå. Han sjunger också. Exakt. Det låter tillsammans också. Det var en dröm också. Så han kom in en av mina låtar. Så han har också varit en så här... Förebild. Exakt. Inte riktigt förebild, men hans låtar... De någon har diggat för det. Diggat. Coolt. Häftigt. Nice. Verkligen. Och musikaliskt, det musikaliska har du. Men om du får välja någonting annat du får göra. Film? Alla, du ser ut som skådespelare. Faktiskt, jag också tänkte det. Jag har mycket syn där. Vi har pratat om skådis? Det. Nej, men när vi var typ mindre, typ för ett år sedan. Sådär, eller två år, kom inte ihåg. Vi pratade om det. Vi bara, ändå, vi ska göra en film. Så, för vi älskar humor, Jan. Vi kan skratta om allting. För att, så... Vi tänkte, tänk om vi gör så här en film. Det skulle vara skitroligt om vi två var i en film. Så här. Vi kan göra musikvideo, en kort film i video. Ja, faktiskt. Vi skulle kunna göra sådär. Som, ja. Du kollar mycket på film, eller? Ja, jag brukade, men nu jag har inte tid. Alltså, fattar du? Jag måste fokusera, för det nu jag börjar blåa. Ja, precis. Nämn en av dina favoritfilmer. Komedi. Vad heter den här igen? Boxman. Den är skitrolig. Fan, jag kommer inte ihåg, men... Är det en komedi? Ja, för komedi. Fan, jag kommer inte ihåg. Kommer inte du ihåg? Nemos. Nej. Okej. Jag kommer inte ihåg mig. Viktor, säg en komedi som du gillar. Jag svär, Baksmällan är fett rolig. Supersugen tycker jag också. Ja, supersugen. Ja, supersugen. Jag också tittar på den. Nemos. Jag svär, alltså, den här är helt sjuk. Fan, jag... En av de killarna, han... Den lärde kyskon, va? Exakt. Jonah Hill. Jonah Hill, han är helt järndöd. Han är min favorit. Så vad gör med dem i den filmen? Det här som är vår favoritskådespelare. Det är så ni gör. Ni gör så rätt, alltså. Jag blir gråtfärdig bara jag hör er prata om det. War Dogs heter det. War Dogs, ja. Det är en bra film. Det är en bra film. Det är en bra film. Sann historia, va? Ja, det är alltid varit vår favoritfilm. Vi har alltid skrattat. Ja, den är faktiskt fet. Om jag får rekommendera en film som jag såg igår. A Star Is Born med Lady Gaga och Bradley Cooper. Det är en riktigt tung film. Går på bio just nu. Ja, den går på bio. Det är en jättebra film. Har du precis kommit ut? Precis kommit ut. Några veckor. Det handlar om musik, det handlar om drömmar, om att vara artist och liksom inte nå sina drömmar. Och samtidigt också att ha allting och sen förlora. Alltså en jättebra film. Lady Gaga gör en jättebra, alltså hon är grym. Och så. Shout out till Lady Gaga. Hoppas du tittar på det här nu. Men okej, vi har varit lite inne på artister, svenska artister som är grymma och sådär. Men berätta gamet nu i Sverige. Vilka tycker du är grymmast? Du har nämnt Adele, Rob Bourne, Zeta. Just nu, alltså, Zeta, han är väldigt tung. Han har flow, han har allt. Alltså. Zeta, han är väldigt sjuk. Och sen... Ja.
vad heter han igen? K27 också. K27, shoutout. Shoutout. Mm. Han är galen. Och sen, vem finns det med? Ricky Rich också. Ricky Rich också. Men han är från? Västerås, eller? Västerås eller något sånt där också? Ja, han är från Västerås. Ja. Mm. Han är syrian också. Syrian. Det är coolt. Häftigt. Yes. Vad häftigt att ha det här. Det är väldigt inspirerande att ha väldigt så unga killar som når någonstans sina mål redan nu. Mm. Och jag tänker så här, det här med berömmelse, det kan finnas en fara i det. Har du fått något råd av någon runt omkring dig hur du ska hantera, alltså du är värsta kändisen. Bror, du har mer instaföljare än alla oss här i rummet har tillsammans. Jag ber dig berätta hur det gick till. Det tog ett år bara. Och så, hur hanterar du alltså berömmelsen? Alltså allt de säger till mig och sådana saker. Allt. Ja, folk som alltså, kommer fram till dig och du bilder. Skattar, alltså, allt det där, det värmer hjärtat, det kommer in rakt i hjärtat. Och jag älskar bara den där känslan när folk kommer fram och säger att du är tyngd och sådana saker. Det älskar jag. De ger mig råd också och sådana saker. Alltså. Ja, vad coolt. Vet du, jag vill säga till dig så här. Säg det. Ja. Följ ditt hjärta. Alltid. När du känner någonting här inne, följ den. Nemos. Det är verkligen sant. Och jag är väldigt imponerad av att en kille i din ålder, vad är det, 16? Ja. 16. Jag började berätta vad du gjorde när du var 15-16. När jag var 16 år, då åt jag lera fortfarande. Förstår du, bror? Förstår du? Det är sant, det är sant. Förstår du? Lera, men alltså riktig lera. Nej, så här, sandig lera, så att det var inte... Ja. Nej, men vi brukar säga då att alltså, när vi var 15-16, vi var inte i närheten av att tänka så som du gör. Att liksom, du gör mogna beslut, du följer ditt hjärta, du går på magkänsla. Man ska alltid följa sin magkänsla, för det går aldrig fel när man gör det. Så att för att fullfölja det jag faktiskt sa innan jag började snacka om lera. Följ alltid ditt hjärta. När du känner att någonting liksom så här, känns i magen... Stanna upp, andas, sen kör. Du är ändå ung, och sådär, men om jag hade varit i din ålder... Jag hade tappat det igen. Bror, en annan nivå, 22 kompis. Så att, det tycker jag verkligen du ska göra. Och det är imponerande. Fortsätt skapa, följ din dröm och fortsätt vara så här modig som du faktiskt är. 100%. Och du kommer jättelångt med respekt. Det vill jag ge dig. Arjen har någonting att komma till dig med. Vi går över till fem förrädiska. Vi går över till fem förrädiska. Viktor, förklara vad det är. Fem förrädiska, ska Mahan förklara vad det är. Fem förrädiska, det kommer få fem frågor. Det brukar vara ja eller nej frågor. Eller det är så här, det är ena eller det andra svaret. Okej. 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 Vi börjar med den här. Vi har frågat några av dem här också. Du får... 2 miljoner cash i handen. Men du får aldrig mer spela in musik. Vad hade du gjort? Skulle inte ta dem. Bort med cashen, släng dem. Man. 20 miljoner skulle jag säga. Nej, men du, jag vill ändå... Fortfarande, jag lovar, fortfarande. Okej, okay, men du vet. 2 miljoner, bro. Det är klart. Det är bara, bro. Det är växelpengar för Zlatan, bro. Nästa. Okej. Okay. Daniel eller Ricky Rich? Uff. Bra fråga. Det var typ det bästa du har sagt på ett halvår. Käften. Abo, skit, den här var för svår. Jag diggar båda dem, men... Ingen kommer ta illa upp, kör. Kör. Förlåt för att jag ser det här, Daniel, men... Rick Rich. Tung. Det var det. Nästa. Okej. Du måste antingen göra en låt med Samir och Victor eller Marcus och Martinus. Du måste sitta i studion med någon av dem där. Vem, om du måste välja, vem går in i studion med? Och vem var de första? Samir och Viktor. Du vet vilka det är, va? Två delisar. De är ju deli. Skiter i. Marcus och Martin. Jag skulle inte ta dem på slut. Ta Marcus och Martin, du kan lura dem på pengar, bror. Det är sant, men nej. Jag är inte som person. Men skitsmå. Jag är inte som person. Inte jag heller, men jag vet. Men jag skulle ta Samir och Viktor. Okej, Samir. Tung är du. Okej. Döv eller blind? Någon av de två scenerna måste bort. Blind.
För jag kan höra när jag sjunger och sådana saker. Wow. Det, jag tror jag kan fortfarande spela in musik för att det är om jag hör. Men jag tror han är den enda som har svarat blind. Det är ändå en jobbig fråga det och där. Jag ska men säga till dig att när man är blind så lika kan man få om man är döv också. Jag vet inte, men man får det där extra sinnet. Ray Charles var blind, Stevie Wonder är blind. Man får musikaliskt extra sinne får man. Man hör extra. Okej, sista då. Tja. Du ska på en dejt med en tjej. Din, vi säger din framtida Gary. Precis innan ni ska ses märker du att du har minus på kontot. Det är helt tomt. Vad gör du då? Betala. Men du har inga pengar. Jag du vet har inga du gör. Pengar. Du lurar Marcus och minus. Du har inga pengar, bro. Vad gör du då? Och du märker att du ska precis om fem minuter du ska träffa henne. Abo. Det liksom jag har sanningen. Sanningen jag skulle säga att jag har inga pengar så här. Jag vet inte vad som hände. Jag glömde mitt kort hemma eller något. Vad tung du är. Det är ändå bra. Hey, han är tjock ärlig den här. Han har helt rent samvete. Man ser det på honom. Inte som du. Kolla, han ska idra med mig hela tiden. Kör. Det var sista. Var det sista? Det var sista. Bra, ärlig. Någon gång vi måste avsluta. Verkligen. Ska vi ta en till? Ta en till. Okay. Kör du. Du är på en öde ö. Du går igenom den här ödön. När du kommer ut så har du en stor flod med jättemycket, alltså en jättedjup ros. Det är inget så här du bara kan gå över. En djup flod. Och så på andra sidan floden så kommer det en vägg, precis som den här, upp i vattnet. Är du med? Var bor du någonstans? Örebro. Ja. Bakom den så ligger Örebro. Och Mahan är där med jättemycket mat. Hur tar du det över? Fan. Jag kollar om det finns så, till exempel. Är det väldigt stor så man inte ska bygga över den, eller? Den är stor i alla fall. Ja, bra. Jag ringer någon som kan hämta mig med helikopter. Hey! Vad tung är du? Hey! Sally boy! Jag har sparat exakt samma som du. Många folk de tänker, vad sa du? Jag vet, lämna mig. Du sa värsta psykopat, vad sa du? Jag har inte svarat på den. Jag tänkte mest, vad är det för fråga? Men det är skitsamma. Hur kan du tänka, var det en bra fråga eller dålig? Alltså det var, var klurig. Samtidigt det var bra och så svår. Lite halvkonstigt. Man kan i alla fall svara på den. Men om man inte är misstänksam av sig så var det en bra fråga. Exakt. Tack för att du kom. Tack så fan. Tack så mycket. Hörru, fortsätt skapa musik. Fortsätt vara den du är. Och du kommer komma tillbaka till ni med oss. Tack för att du tog dig hit, Sally boy. Tack så mycket. Lycka till med allting. Tack så mycket. Vill du säga någonting till folket där ute? Någon du vill hälsa till? Ja. Shoutout till hela Vivala. Tjo. Jag är här. Ni är med oss. Bang. Glöm inte att. Peace. Vi finns på YouTube och Spotify. Acast. Tjo. Ni är med oss.